Hur fort går det, Bjarne? Ja, det går 8,5 knop. Vi är uppe i 9 och 10. Okej. Okay. Och 15 sekundmeters vind från sydväst, då, det vill säga rakt in från höger. Okej. Okay. Och sen ska ögarna föra över. Cirka 20 minuter ska jag tippa. Ja. Mycket då? Ja, första är 2. 1-3. Rätt mycket försäker, hör du? Ja, vi har tagit till lite. Lite för mycket. Vi kan ha sparat lite till på den. Ja, det blir ju 59. Går du med? Ja, fan. Jobbigt. Nej, men man får ligga i hela tiden. Det är fan cirkelträning där, vet du. Både med lår och armar. Balansaktig är det ju för att gå snabbt.